medlem. Jag är medlem. Okej. Okay. Hur var det? Jon Rekdal. Ja. Ska prata med dig. Ja. Välkommen här idag. Ja, men det kan vi inte göra. Jo, på grund av att det ligger en polisanmälan på dig. Det ligger ingen polisanmälan. Ja, men det är sagt så. Har en kopia på den? Ja, det får du ta dem då. Det finns ingen polisanmälan. Det är bara två hit. Okay. Du får gärna rösta genom ombud. Så. Ja, det, jag kommer inte in. Så du måste släppa in honom? Nej, jag måste inte det. Vad sa du? Jag måste inte det. De har fått för sig att vissa inte ska få komma in. Som är kritiska till styrelsens arbete. Om du undrar vad dina pengar tar vägen. Det finns ingen polisanmälan, så de har fejkat den. Men det känns ju jättekonstigt. Det är en demokratisk problem om inte folk får komma. Det ska man också veta. Stämman är stadgevidrigt utlysande. Alla har inte kallats. Det är vidrigt höga ersättningar. Mer än statsministern. Ja, men för det här fattiga kollektivet. Det är dina pengar. Ja, det är ju fint. Hej. Tjena. Hej. Och du skickade mig ett mejl om att det skulle ligga en polisanmälan mot mig. Okej. Okay. Ja. Kan du känna dig vid detta? Ja, men jag skulle komma ut och, eller vad ja, var det? Nej, jag vill komma in. Nej, men du får inte det. Du får inte. Och på vilka grunder? Det är styrelsen som har bestämt det. Det är inte jag på som vilka grunder? Och den här stämman är stadgevidrigt utlyst. För det finns medlemmar som inte har blivit kallade. Min röst är här och den står här. Men nu har styrelsen bestämt att du inte får närvara. Styrelsen kan inte göra så att du tar ett sånt beslut. Så är det. Styrelsen bestämmer. Jo. Det är stadgevidrigt. Styrelsen gör många fel i det här. Får du ta det sen? Men jag har rätt att tillträda styrelsen stämma. Har rätt att bestämma vem som får komma och inte. Styrelsen kan inte ta ett sånt beslut.